Välkommen till programmet, Annika Sörenstam. Du fick ju delar av fjolårssäsongen förstörd av diskbråck. Hur är hälsan nu? Ja, nu känns det jättebra. Nu tränar jag på fullt, fystränar för fullt och jag ser fram emot den här säsongen. Du börjar i mitten av februari. Är du lika bra som när du var som bäst, tror du? Nära, inte riktigt 100%. Jag måste ju erkänna att styrkan inte riktigt där och jag jobbar nu mycket med Henry, min tränare, för att komma tillbaka där jag var typ för 3 år sedan. Men motivationen är där och viljan är där, så att det tror jag är jätteviktigt. Du har spelat golf sedan du var 12 år. Hur länge till kan man hålla på? Ja, som tur var så är golf en sport man kan hålla på i hela sitt liv. När det gäller tävlande och på den här höga nivån som jag spelar, så är det klart att det inte är någonting som jag vill göra resten av livet. Jag brukar säga att nu är jag på sista 9, så vi får se hur länge till jag håller på. Kan det vara sista säsongen? Jag vet inte, men just nu känner jag att det här är kul. Framförallt efter förra säsongen när jag inte kunde spela och tappade världsrankingen. Just nu fokuserar jag på den här säsongen, så får vi se hur det går. Vad är målet för den här säsongen? Att komma tillbaka till toppen, vinna tävlingar, vinna majors, spela bra golf. Att vara rankad etta i världen. Ja, det vore jättekul. Du vann en tävling i fjol, men det var annars sedan det sista. Men den sista tävlingen, hur viktigt var det inför årets säsong? Ja, det var jätteviktigt. Ja, men framförallt att liksom känna att spelet börjar komma tillbaka. Att spela sista bollen och känna liksom pressen igen. För det var ju där ett antal månader som jag bara spelade liksom. Slagen räknades, men det liksom betydde ingenting. Och kunna verkligen... Ja, men det var väldigt viktigt. Jag kände liksom nu, det här är något som jag har saknat. Nu vill jag komma tillbaka. Och det var inte min bästa säsong, men ändå kunna avsluta med en vinst betydde väldigt mycket. När man läser böcker om ditt liv så tycker jag det mest rörande är när man beskriver hur blyg du var när du var liten. I skolan räckte du inte upp handen. Och till en början så ville du inte vinna tävlingarna just på grund av blygheten. Kan du berätta? Ja, nej, men det stämmer helt klart. Det började redan i skolan då. Jag var väl rädd för att kanske säga fel saker. Eller framförallt att plötsligt så vände sig hela klassen och lyssnade på vad har hon att säga nu då. Det var väl uppmärksamheten som jag kände mig inte bekväm med det. Och det övergick då i sporten. Framförallt i golfen då, när man ska hålla vinnartal. Samma sak där, nu plötsligt så tittar alla på mig och vad har hon att säga denna gången. Och det var, nej, jag gillade inte det alls. Så att, och var det så att du lät bli och vinna för att slippa hålla segertalet? Ja, nej, men det var ju de sista hålen så treputtade jag med flit eller missade ett slag. För jag visste ju var jag låg. Men jag tänkte, det är ju säkert att komma tvåa. För då har man ändå spelat bra. Man får pris, men man behöver inte säga någonting. Hur kom du över blygheten? Ja, det började med att en av mina tränare märkte det här och hon tänkte det här är något, det här är ett mönster, det händer varenda gång. Så i en tävling så bestämde de sig att både ettan, tvåan och trean var tvungna att säga någonting. Då funkade inte min plan. Jag var ju tvungen att säga någonting och då tänkte jag, det här var inte så farligt. Ja, nu, det är lika bra att vinna då, för att då, det är samma sak. Så att, det var egentligen bara en träningssak. Och liksom öva på någonting. Och till slut så märkte jag att de brydde sig inte riktigt vad jag sa. De var bara glada att jag var där och att jag hade spelat bra golf. Det var det som gällde. Så ditt budskap till andra blyga ungdomar egentligen att det går att komma över blygheten? Ja, visst går det att komma över. Jag menar, jag är ett jättebra exempel på det. Jag satt ju i klassen. Jag fick dåliga betyg för att jag var inte aktiv i skolan. Jag var duktig på alla proven och alla testerna som jag hade, men när man har aktiviteter i klassrummet så var jag en av de blygaste. Och kan jag göra det så kan alla göra det. Finns det någonting kvar av blygheten idag? Jo, det är klart att det finns. Ja, men det är troligtvis någonting som alltid kommer finnas där, men å andra sidan har jag märkt att de accepterar mig som jag är och mina synpunkter. Och man måste ju kunna få vara sig själv. Och jag kände att jag kunde inte vara det för att jag var så rädd vad alla andra tyckte. Men nu känner jag mig så säker med det jag håller på med att nu stör inte det mig inom mig. Vad kommer du att göra när karriären är över?
jag vet inte om min karriär någonsin kommer vara över. Däremot tävlingskarriären kanske kommer vara över. Men när det gäller det andra så älskar jag att hålla på och jobba nu med Annika, mitt varumärke. Jag älskar att jobba med att bygga golfbanor. Min akademi, som vi sitter här idag, det är en dröm som jag har haft typ i 6-7 år. Och jobba vidare med den, så att det finns mycket som jag kommer göra. Ja, kan du berätta vad det här Annika Academy är för någonting? Akademier finns i USA, men i Sverige är det inte känt. Vad gör man på en akademi? Ja, på våran akademi så... principen med det här, det är egentligen att du jobbar med mina tränare. Och det är då Henry Rice, som jag har jobbat med i nästan 20 år. Och min fystränare Kai, som jag har jobbat med i 8 år. Så att våra elever, våra gäster som vi kallar det, de kommer hit. Och får vi vara i en atmosfär som jag tycker är väldigt privat, väldigt exklusiv. Och jobba med Annika övningar. Men kan vilka golfspelare som helst då, hur dåliga de är, komma hit och träna? Ja visst, vi har ju då nybörjarkurser, vi har avancerade kurser. Men det som gör oss unika är då att det är mina tränare som jag jobbar med regelbundet. Du har nu dubbelt medborgarskap. Vad är du mest, svensk eller amerikansk? Ja, men i hjärtat, det är klart att jag är svensk. Kommer alltid vara. Däremot så har jag bott här i USA i, ja, det är ju sin college-tiden, och det är ju nästan 17 år då. Och jag menar, det är här som jag har mitt hus, det är här jag har, ja, syrran är här, mamma och pappa kommer lite då och då, mina vänner och, ja, min fästman är ju här, amerikansk. Så att, det är på utsidan mera amerikansk, men på insidan är man alltid svensk. Tänker du rösta i presidentvalet här? Det är en bra fråga. Jag vet inte. Jag har ju möjlighet att göra det. Men om man ska vara ärlig så tycker inte jag att det är någon speciell kandidat. Det är väldigt svårt att rösta här i USA. Jag menar, jag vet vad jag står politiskt, men att försöka hitta en person som passar i det, nej, den här gången funkar inte. Men röstar du i riksdagsvalet i Sverige? Det har jag gjort, ja. Hur röstar du? Det är lättare, tycker jag. Men jag är moderat. Många utlandssvenskar är ju kritiska till Sverige. Hur ser du på Sverige? Ja, kritisk är jag inte. Tvärt emot, man är ju stolt. Ett exempel är ju, vi har ju öppnat IKEA här i Orlando. Ja, det har jag åkt flera gånger, och där står man i kön där och då ser man ju alla de här prylarna, en Niklas hylla och en Olle stol och allt vad det nu heter. Då pratar man gärna med sina kompisar och talar om det här betyder så och så. Duntäcke som heter Mysa och försöka förklara vad det är. Nej, jag är jättestolt. Men du kommer inte att flytta tillbaka till Sverige? Jag tror inte... Ja, det blir inte 12 månader per år. Det kan jag ju nästan garantera. Man har ju blivit väldigt bortskämd med vädret här i Orlando. Men däremot har jag ju letat efter en sommarstuga, jag tror nästan i 5-6 år. Runt om Mälaren hemma, typ där jag växte upp. Jag menar, det finns inget bättre än en svensk sommar. Och det är någonting som jag tänker i framtiden som jag verkligen skulle uppskatta. Och framförallt om man skaffar barn, att kunna dela med sig sin, ja, men, kulturen, språket, vännerna, alltihopa. Som sagt, jag menar, är man svensk i hjärtat, det är någonting som jag skulle vilja dela med mig. Jag vill få tacka dig. Ja, tack själv.